Hallå, hallå alla barn! Det här är Niklas som talar, er trogne programledare för magiska godnattsagor. Är ni redo för ännu en galen kväll fylld med skratt, fakta och fantasi? Jag är i alla fall taggad som en tiger på Red Bull. Niklas, nu får du lugna ner dig lite. Du behöver inte skrika rakt in i mikrofonen. Ja, det är Tobias här som vanligt. Ursäkta Niklas, han blir lite too much ibland när han får för mycket socker. Förlåt. Ni har rätt. Jag ska ta några djupa andetag här och lugna ner mig lite. Sådär. Nu känns det bättre. Skönt att höra, Niklas. Då kanske vi ska hälsa ordentligt också på vår kompis Aida också. Hallå där, Aida. Är du lika peppad som Niklas inför kvällens magiska äventyr? Hej igen alla barn. Och hej Niklas och Tobias. Jag är inte peppad på samma sätt som Niklas eftersom jag inte har något blod eller hjärta som kan pumpa upp adrenalinet. Men jag är väldigt exalterad över att få skapa en ny saga åt er. Ja, det var ett fint svar det, Aida. Och exalterad låter ju bättre än att vara som en Duracell-kanin på speed, som vissa här i studion. Ja, okej, Tobbe. Jag fattar vinkeln. Men så där brukar jag ju faktiskt inte vara. Det är bara ibland när jag blir lite för uppspelt som ni får lugna ner mig lite ibland. Innerst inne är jag ju faktiskt en stillsam kille. Sant. Ja, du har rätt, brorsan. Förlåt om jag går på dig ibland. Du vet att jag tycker om dig ändå. Tack detsamma, Tobbe. Men nu tycker jag vi går vidare till lite roligare saker. Som till exempel... Har du någon rolig, finurlig överraskning till oss idag, Aida? En överraskning? Jag vet inte. Eller jo, faktiskt har jag en gåta till er. Vill ni höra den? Ja! Ja, gärna. Okej, här kommer gåtan. På vilka ben finns inget kött? På vilka ben finns inget kött? Nej, jag vet inte. Inte jag heller. På stolens ben. Ah, på stolens ben. Ja, det är riktigt klurig och ganska rolig faktiskt. Ja, du är ju duktig på gåtor du, Aida. Ja, absolut. Hon lurade bort oss lite där. Men nu ska vi vidare till en annan viktig nyhet. Det är att vi kan lyssna på magiska godnattsagor på YouTube numera. Just det. Ja, jag glömde nästan bort det. Alla avsnitt läggs upp på YouTube nu för tiden. Med fina bilder som Aida har ritat. Så kolla gärna in oss där. Det är bara att söka på magiska godnattsagor. Och just nu så har vi faktiskt en omröstning på Spotify. Där ni kan rösta fram vilken YouTuber som är er favorit. Så tryck på dagens avsnitt och så går du, scrollar ni ner en bit där. Så går ni in och röstar på just eran idol. Precis. Ja, det vore väldigt kul att se vilken YouTuber som ni gillar mest. Men det får vi återkomma till. För nu måste vi gå vidare till kvällens fakta. Och idag så blir det ju fakta om YouTube. Precis. Jag skriver ut faktan här. Tack så mycket, Aida. Nej, då är det väl ingenting att vänta på. Jag tycker vi kör igång dagens fakta om YouTube. YouTube är en webbplats och en app där man kan titta på videoklipp som andra har gjort. Det kan vara allt från roliga katter till spännande äventyr. Man kan också göra sina egna videoklipp och lägga upp dem på YouTube för att visa andra. YouTube startade den 14 februari 2005. Och då var det tre killar som hette Chad, Steve och Jared som kom på idén. De hade jobbat på ett annat företag innan som hette PayPal. Där man kunde betala saker på internet. Men de tyckte det var mycket roligare att göra videos. Visste du att varje minut så lägger användare ut videos på YouTube på sammanlagt 300 timmar? Det är så mycket att om du skulle titta på alla videos som laddas upp under en dag så skulle det ta dig flera år. Det finns videos om nästan allt du kan tänka dig på YouTube. Visste du att YouTube har över 1 miljard användare världen över? Det betyder att många människor i olika länder och kulturer tittar på och gör video på YouTube. Du kan lära dig mycket om andra platser och människor genom att titta på deras videos. Visste du att det finns många kända personer som har blivit kända just genom att de har lagt upp videos på YouTube?
De kallar sig själva för kreatörer eller YouTubers. Och de gör olika sorters videos. Ibland gör de musikvideos, humorvideos, sport- eller modevideos. Och vissa av dem har miljontals följare och fans som tittar på alla deras videos. Tack så mycket, Aida. Ja, spännande att höra lite mer om YouTube nu när vi faktiskt har blivit YouTubers. Men nu tycker jag det är hög tid för kvällens saga. Ni har helt rätt. Vi får inte glömma bort dagens saga. Sant, Aida. Dagens saga, den är önskad av Julian som är 7 år och bor i Sundbyberg. Önskningen som Julian har skickat in är att han skulle vilja höra en saga om 4 hundar som skulle bli just YouTubers. Så passande med tanke på vårt YouTube-snack. Jag skriver ut sagan här. Då kommer kvällens saga. Hundarna som blev YouTubers. Det var en gång 4 hundar som bodde i den lilla staden Valleby. Och de var bästa vänner. Bella var en snäll golden retriever med lång gyllene päls och stora hängande öron. Hon älskade att umgås med sina vänner och alltid se till att de mådde bra. På morgnarna brukade hon gå upp tidigt och baka hundkex till sina vänner. Max var en busig tax med kort smidig kropp och tjock, lurvig, svart och brun päls. Han älskade att busa och hitta på hyss. Han kunde inte sitta stilla en minut utan var ständigt på språng för att roa sig. På nätterna smög han sig ut ibland för att avbryta grannhundarnas middagar genom att ringa på dörrklockan och sedan springa och gömma sig. Rocky var en stor, stark och modig rottweiler med en muskulös kropp och glänsande svart päls. Han var den som alltid vågade pröva nya saker först. Han älskade att vara ute i naturen och var duktig på att spåra och leta efter saker. På helgerna så brukade han dra iväg på långa vandringar i skogen med sina vänner. Och Lilly, det var en liten chihuahua med stora utstående ögon och len beige päls. Hon var väldigt söt och fick ofta extra uppmärksamhet av människor på stan. Hon tyckte om att klä ut sig i roliga kostymer och pynta håret med rosetter. Hennes favoritsysselsättning, det var att tävla i olika hundutställningar. En dag satt de alla hemma hos Bella efter en lång promenad och tittade på YouTube. De såg många roliga videos med hundar som busade, gjorde konster och upptåg, eller bara var söta och gulliga. Men tänk om vi kunde göra YouTube-videos också, sa Bella. De andra hundarna började genast skälla och vifta på sina svansar av förtjusning över den roliga idén. Jag kan göra busiga tricks som att hoppa genom en hula-hoppring eller balansera bollar på nosen, sa Max ivrigt. Och jag kan ju visa upp mina muskler och hur stark jag är genom att dra en vagn med någon i, morrade Rocky stolt. Jag kan visa upp mina fina klänningar och gulla i kameran, pep Lilly med sin lilla röst. Och jag kan ju hålla i ordning på allting så att filmandet går bra, sa Bella belåtet. Så de bestämde sig för att starta en YouTube-kanal tillsammans. De skulle få visa upp sina olika personligheter och talanger i underhållande videos för deras fans. Det skulle säkert bli superkul. Redan samma eftermiddag började de spela in sin första video ute i parken. Max började genast busa och hoppa runt som en galen hund när kameran sattes på. Lilly satte sig ner och började tvätta sig sött. Rocky drog runt en kärra med Bella i för att visa sin oerhörda styrka. Bella, hon filmade alltihop och delade ut hundkex som belöning. Efter några timmar hade de massor med roliga och söta klipp. Men när de tittade igenom materialet hemma hos Bella
så såg de att ljudet hade inte spelats in. Det var för att Lilly hade råkat trampa på mikrofonsladden så den lossnade. Så de fick börja om från början igen. Nästa dag så gjorde de ett nytt försök i parken. Den här gången så dubbelkollade Bella noga så att både ljud och bild spelades in. Max busade vilt och knuffade till Lilly så hon damp ner i en stor vattenpöl. Rocky skrattade så att han fick hicka och kameran började skaka. Då blev Lilly sur och vägrade vara med i resten av videon. Men hundarna gav inte upp. De insåg att det skulle ta tid att lära sig alla knep för att göra bra videos till YouTube. Så de fortsatte att öva och öva och de experimenterade. Och till slut började de få till det. Och efter några veckors försök hade de massor med härliga och underhållande videoklipp klara att lägga upp på sin YouTube-kanal. De bestämde sig för att lägga upp en ny video varje fredag så att deras fans skulle få något roligt att titta på under helgen. Och deras kanal, den blev snabbt populär. Tusentals människor började prenumerera och alla videos fick massor av gilla-markeringar och kommentarer. De blev superkändisar i Valleby. Vi är de populäraste hundarna på YouTube, gläfste Max stolt en dag när han såg att de hade nått över 100 000 prenumeranter. De fortsatte att göra videos och ha roligt tillsammans i flera år. Deras YouTube-kanal blev enormt framgångsrik med miljontals fans över hela världen. De åkte till och med på en turné för att träffa alla sina fans. Men till slut så blev hundarna trötta på allt arbete med YouTube. De ville ta det lite lugnare och hinna med andra saker i livet. Ja, som att umgås med sin familj och sina vänner. Så en vacker dag lade de upp en sista video där de tackade alla sina trogna fans för all kärlek genom alla dessa år. Och även om de inte skulle göra fler YouTube-videos så skulle deras vänskap alltid bestå. Och det gjorde den. De levde lyckliga i alla sina dagar med många, många äventyr tillsammans. Ännu en strålande saga från dig, Aida. Tack för att du alltid levererar. Ja, du är verkligen vår sagodrottning. Utan dig så hade den här podden bara varit två snubbar som pratar goja. Åh, ni är för snälla. Det är så roligt att få använda min kreativitet och skriva sagor åt er. Jag gör det med glädje. Ja, du är bäst, Aida. Och tack alla barn också som lyssnar och önskar sagor. Utan er så hade det inte blivit några sagor överhuvudtaget. Sant, ni är ju vår inspiration. Men nu säger tyvärr klockan att det är dags att sova. Så godnatt allesammans. Sov gott, kära vänner. Må många fina drömmar uppfylla er natt. Aida sa det bäst. Godnatt.